Nej men hej och välkommen till den första modulen i kursen Webbutveckling med HTML och CSS. Jag heter Christian Olsson och tillsammans med mina kollegor så kommer vi göra det bästa vi kan för att du ska lära dig så mycket som möjligt om hur man gör för att göra webbsidor helt enkelt. Det här är som en liten, vad ska man säga, efterprat. Och så kommer alla filmerna i den här kursen att vara. Tanken är att du har läst kapitlet i boken. Varje modul, varje del i den här kursen. Varje modul motsvaras av ett visst kapitel i boken. Och boken... Det är ju den där introduktion till HTML och CSS skriven av Montatar Faraon och Lars Holmberg. Så tanken är att du läser först och främst kapitlet i boken. Därefter så kommer du att kunna titta på en sån här liten film och det jag kommer att göra för det mesta i de här filmerna är att ge lite exempel och så vidare göra lite praktiska saker på webbkodningsfronten och när du har gjort det så finns det i slutet av den här bokens alla kapitel. i Efter varje kapitel i den här boken så finns det ett gäng med övningar Ta och gå igenom de här övningarna som en liten avrundning på varje kapitel så varje kapitel blir som en trestegsraket. Först läser du kapitlet, sen kan du titta på den här filmen och sen som tredje steg så tar du och gör de övningar som följer med kapitlet. Men om vi då tar och kikar på lite grann vad som sig igenom i det första kapitlet. Så. Det pratades ju naturligtvis i det första kapitlet om vad är HTML för någonting? HTML är en förkortning. Det är lika bra att ni vänjer dig för det kommer att bli mycket förkortningar. HTML, Hypertext, Markup, Language. Hyper, man säger hyper därför att texten är inte direkt linjär. Varje textnutt på internet innehåller normalt sett länkar som tar dig till en annan plats och där kan man då läsa vidare och så innehåller den platsen i sin tur länkar till ytterligare ställen. Hyper betyder att det som finns är inte linjärt utan det länkas vidare. Text, andra ordet det är det som helt enkelt utgör själva webbsidan. De tecken och ord och meningar som vi har framför oss till det som utgör själva webbsidan. Markup. Markup är då den struktur som man har gett på sitt på sitt HTML-element. Det är på det sättet som man bygger upp sidan. Man markerar olika språk eller man markerar olika delar av en text för att vara olika saker. Om vi jämför exempelvis med en bok så kan Vissa textstycken vara markerade för att vara rubriker, andra stycken kan vara markerade att vara ingresser, vissa stycken kan vara löptexter, vi kanske har figurer och figurbilder och så vidare. På samma sätt gör vi med HTML. Vi markerar utvalda delar helt enkelt att representeras av något och det gör vi på ett semantiskt korrekt sätt som gör att det som vi skriver på webbsidan är det som skickas ut till den som besöker sidan. Sista bokstaven L i HTML står för Language. Language i det här fallet är då det språk som används för att eh, kommunicera mellan användaren och besökaren. Det här språket HTML precis som de andra språk som är gjorda för datorer har en väldigt strikt syntax. Man måste skriva sitt språk på ett helt korrekt sätt för att eh, datorn helt enkelt ska förstå vad du menar för någonting. När vi pratar i dagligt tal så kan vi använda oss av slanguttryck. Vi kan använda oss av eh, gamla uttryck. Vi kan använda oss av uttryck som kanske kommer att komma. Vi kan använda oss av uttryck som är eh, baserade på vilken plats i världen vi är. Vi kan använda uttryck som har att göra med vilken tidpunkt det är och så vidare. När vi använder normalt dagligt prat så behöver vi inte vara så himla korrekta därför att meddelandet går fram i alla fall. Den som vi pratar med förstår vad vi menar även om vi har bytt ut ord, kanske bytt ut meningar och pratar på ett annorlunda sätt. Så kan man inte göra när man pratar med datorer. Med datorer så måste vi prata på ett väldigt korrekt och väldigt rätt sätt. Både syntaktiskt och semantiskt för att datorn ska förstå vad vi pratar om helt enkelt. Så av den anledningen så blir det då mycket mer korrekt att prata så att säga datorspråk därför att mottagaren kan bara förstå enkla instruktioner och på det sättet fungerar all kommunikation med datorer. Vi måste prata väldigt enkelt och väldigt tydligt hela tiden för att mottagaren ska förstå vad vi menar för någonting. Så... När vi då har gjort en HTML-fil, hur, hur går det då till för att den här ska kunna tittas på i en webbläsare? Om vi så att säga börjar från början och förklarar lite grann om hur gången är. I steg nummer ett i bilden här så har vi då en webbläsare och den här webbläsaren vill då titta på en sida. Jag tar och stänger av min bild så att jag inte är i vägen. Och så slår vi på en liten laserpekare. I det första steget så har vi då min webbläsare här uppe. Min webbläsare vill besöka en webbsida helt enkelt. Så i steg nummer ett så skriver jag in adressen till min webbsida och den här adressen eller den här förfrågan rättare sagt skickas då iväg till en webbserver. Webbservern är då mottagaren, det är andra sidan så att säga i den här kommunikationen, i den här överföringen. Jag berättar för webbservern att det är en viss webbfil, en viss HTML-fil som jag vill titta på. Webbservern gör sitt bästa i steg nummer tre för att leta reda på den här filen, om den finns i webbserverns filträd eller inte. Skulle filen inte finnas, det vill säga man har skrivit in namnet på en html-fil som helt enkelt inte finns, då kommer den sån här felmeddelande att skickas ifrån webbservern. 404 har vi säkert sett förut. 404 betyder kort och gott att eh, filen inte kan hittas. Låt oss nu säga bara för det goda exemplets skull att faktiskt webbsidan hittas. Vi hittar den här HTML-filen som besökarna ville ha. Webbservern tar då i steg nummer 4 och skickar tillbaka just HTML-filen. Observera att eh, i det här läget så är det alltså inte någon webbsida eller något liknande som skickas tillbaka. Eh, vi skjuter upp hela konceptet med en webbsida, vad det är för någonting. Det kommer senare i den här överföringen. Än så länge så är det bara en liten pruttig HTML-fil som returneras i steg nummer fyra. Okej, okej, steg nummer fyra är färdigt och eh, min dator får den här webbsidan, det är sagt den här eh, HTML-filen kommer till min dator och eh, webbfilen, alltså HTML-filen, skickas till webbläsaren och webbläsaren är den del som ser till att tolka alla saker som finns i webbfilen och rita upp innehållet på på webbläsaren helt enkelt. Och på det sättet så går det då till när vi surfar helt enkelt till en webbsida. En lång och krånglig förklaring på hur man gör något så enkelt som att surfa till en webbsida. Men på det sättet går det till i alla fall. Vi har den här källan, det vill säga datorn som jag sitter med just nu. Dator eller tablet eller mobiltelefon eller vad det nu kan vara för enhet. Den här enheten berättar för ett viss måldator, en viss webbserver. Jag vill titta på en viss webbsida. Den här målservern, alltså webbservern normalt sett, hämtar då en HTML-fil och skickar tillbaka till oss om vi kan vilja titta på filen eller inte. Så, hur ser då en HTML-fil ut? Här har vi ett exempel på en liten och enkel HTML-fil. På det här sättet ser HTML-filen ut. Vi kommer genom kursen att kika ordentligt på hur olika saker är uppbyggda, hur olika saker fungerar och en väldigt stor del av kursen kommer att gå ut på att just göra sån här kod som gör att vi kan skapa oss webbsidor helt enkelt. Vi ska inte gå in i detalj på vad de olika raderna gör. Vi kommer däremot att notera att på det här sättet ser det helt enkelt ut HTML-kod. Utan att lärt oss någonting så kan vi antagligen klura fram vad i alla fall några saker i den här HTML-filen betyder, vad de är för något. Webben är absolut ingen ny uppfinning. Webben har varit med oss ganska länge. Man brukar säga att startskottet till HTML kom 1991 och i boken så kan vi se den här bilden då som förklarar lite olika saker som hände vid olika tidpunkter. I boken kan vi även läsa lite noggrannare om vem och vad och varför som gav upphov till de olika punkterna. Så 91 börjar resan och eh, jag vet inte när resan har tänkt att sluta men jag tror inte att det är snart i alla fall. Sådär. När vi gör HTML-filer, när vi skapar våra HTML-dokument, när vi gör webbsidorna, så gör vi ju dem genom att programmera webbsidorna, hur de ska se ut och vilken information de ska innehålla så att säga. Det finns några olika utvecklingsmiljöer man kan välja på. Vi kommer genomgående i kursen att använda oss av utvecklingsmiljön som heter Visual Studio Code. Visual Studio Code är en relativt ny uppfinning. Visual Studio Code är en editor som bara har funnits i en fem, sex år ungefär. Eh, Naturligtvis så kommer den här tidpunkten att behöva ändras lite grann och lite vad man räknar som som Visual Studio Code kan också vara upphov till en del diskussioner men omkring för en del år sedan kom den. Det är en relativt modern utvecklingsmiljö och den finns att använda på alla plattformar. Visual Studio Code har blivit fruktansvärt populär som editor. Det fanns före Visual Studio Code ett gäng andra editorer att använda sig av. Det finns några av dem fortfarande kvar. Men Visual Studio Code är definitivt den absolut vanligaste utvecklingsmiljön som finns och den är dessutom väldigt, väldigt bra. Och den kommer vi att använda oss av genom kursen. Kan vara bra att veta att det på vissa ställen i kursboken Introduktion till html och CSS. Ni har sett den förut. Så där ser den ut. Eh, I den kursboken så står det på några ställen att man startar eh, <coughs> textedit om Atom. <coughs> eh, Atom finns inte längre. Eh, strax efter det att kursen eh, eller boken eh, trycktes. så slutade Atom att göra sin texteditor och hänvisar alla dess användare till Visual Studio Code. Så ser ni ordet Atom i kursboken så läser du helt enkelt Visual Studio Code. Det där är det några utav utvecklingsmiljöerna som vi har framför oss i alla fall. Men vi kan väl ta och titta på någonting som är lite mer intressant. Vad är det som utmärker en bra utvecklingsmiljö? Jag har gjort det här ganska länge och kommit fram till en lista med saker som gör att jag kan titta på en utvecklingsmiljö och komma fram till om det är en bra eller en halvbra lösning. En bra utvecklingsmiljö i mitt tycke. Alla dessa punkterna är i mitt tycke. En bra utvecklingsmiljö kan ganska få saker när man installerar den. En bra utvecklingsmiljö kan inte så mycket. Den är ganska ren. En bra utvecklingsmiljö har bra extensions. En extension är en förlängning av programmet. Låt oss säga att jag har en utvecklingsmiljö och i den här utvecklingsmiljön ska jag bara tillverka Spel för Unity, man programmerar då ett språk som heter C-sharp. Jag vill då lägga på massvis med funktionalitet på min utvecklingsmiljö som ger mig en smidig upplevelse att göra just c spel i Unity. Om jag å andra sidan använder min utvecklingsmiljö för att göra Shellscript för Linux servrar, ja då behöver jag ju naturligtvis inte de här C-sharp grejerna som är bra för Unity. Jag vill att det ska finnas bra extensions. Jag vill kunna använda de sakerna, de extensions som jag faktiskt behöver. De ska finnas. Jag vill kunna använda utvecklingsmiljön för flera olika språk. Om jag använder HTML så vill jag använda samma utvecklingsmiljö som om jag använder CSS eller om jag skriver JavaScript eller C-kod eller vad det nu kan vara för någonting. Jag vill ha samma utvecklingsmiljö helt enkelt. Att den dessutom följer senaste praxis, det vill säga gör på det sättet man i industrin gör för tillfället, är absolut ingen nackdel. Och lite som knyter an till punkten med bra extensions har ju att göra med att jag kan göra min utvecklingsmiljö personlig, att jag kan få den att fungera på det sättet jag vill. Om jag vill till exempel ha lite andra färger eller ett litet annat ikontema eller två Mellanslagsindentering istället för fem så ska jag kunna ändra det. Jag ska kunna göra den personlig helt enkelt. Det är också en grej som, utvecklar, som, som utmärker en bra utvecklingsmiljö då i mitt tycke. Om man inte vill eller kan ladda ner en texteditor så finns det faktiskt editorer online. Det är väldigt bra med online-editorer för att snabbt kunna dela med sig av lite kod och så vidare. Den som jag har markerat gult här är en online-editor som heter CodePen. CodePen tycker jag är en väldigt bra utvecklingsmiljö. Jag kan då göra en pen, kallar man det. Den består av HTML kod. CSS-kod om jag vill, JavaScript-kod om jag vill och sen får jag en länk till den sidan och den länken kan jag dela med mig av i olika forum och så vidare. Så online-editorer finns det gott om att välja på också. Men, nu någonting som kan vara väldigt bra att veta när vi väl kommer igång att eh, utveckla våra webbsidor. Just nu sitter du framför en skärm. Jag hoppas att det inte är en mobiltelefon utan en lite större skärm än sådär. Samma skärm hoppas jag att du använder som du kommer att använda när du ska göra dina webbsidor. Den här layouten vill jag att du använder när du ska helt enkelt skapa dina webbsidor. Skärmen du har framför dig den skärmen som du ska göra dina webbsidor på. Dela upp den i ungefär hälften hälften. Ena halvan, där vill jag att du använder dig av din texteditor, din kodredigerare, din utvecklingsmiljö. Kärt barn har många namn och även utvecklingsmiljöer. Att du till exempel lägger Visual Studio Code på halva skärmen. Och andra halvan av skärmen, där har du din webbläsare. På det sättet så kan du då snabbt skriva lite kod och testa. Skriva lite kod och testa och hålla på fram och tillbaka så. Så på det sättet i den bästa av världar så layoutar du hur din desktop ser ut när du håller på att göra dina webbsidor. Så att du helt enkelt samtidigt i blickfånget har både kodmiljön och webbläsaren som du kodar för. Den där Layouten är ett bra sätt att börja på helt enkelt, så tänk gärna på det. I kursen så kommer vi att prata om HTML och CSS. Vi kommer inledningsvis i kursen att bara prata om HTML som är då det semantiska sättet, det semantiska språket som vi använder för att mark märka upp webbsidor på. Så första delen av kursen handlar väldigt mycket om HTML som då har att göra med strukturen som vi använder oss av på en webbsida. Den andra delen av kursen, mer eller mindre, kommer då att även omfatta CSS eller Cascading Style Sheets. Med CSS så hanterar vi utseende på sidan. Som vi kan läsa i boken så har man då klokt valt att separera dessa två. Vi har allting med informationen i en HTML-fil och vi har allting med hur informationen presenteras, det vill säga utseende på saker och ting i en stilmall. Vi har separerat de två därför att vi aldrig kan veta på vilket sätt vill vi att sakerna ska presenteras. Så... Vi har dragit en skiljelinje mellan HTML och CSS och vi strukturerar i HTML-filerna och vi presenterar och färgsätter eller vad det nu kan röra sig om i CSS-filen. Så där har vi då skillnaden mellan HTML och CSS. Den ena innehåller strukturen och den andra innehåller utseendet på den här strukturen. Och och med de många och långa orden så har vi då klarat av första kapitlet i boken. Så du har läst lite grann. Nu har du tittat på lite prat om den här delen också. Så varför inte sätta igång och göra de övningarna som du hittar sist i kapitel nummer ett. Jag heter Christian och tackar så mycket för mig. Hej på svejs.